blev genast skittöntig. Nej, jag hade glömt bort det. Lite grann av ett ohälsosamt förhållande Amanda och Asta har. Har du glömt det? Jag vet typ inte om jag ska skratta eller gråta, för det är så absurt. Jag erkänner, jag är lite mörkare. Det var ingenting annat de pratade om i månader. Jag tycker att du kan stötta mig i det här. Tvillingar här, Emma och Amanda! Vilken snygg entré du gjorde. Jag är så imponerad. Idag ska vi göra en video som vi kommer döpa till 10 saker vi inte klarar oss utan. Wow. Nu kör vi. Eller ska vi... Nu kör vi. Ja, men det är väl ingenting att babbla om. Vi bara kör igång. Ja. Sak nummer 1. Äger Amanda. Det är min pastamaskin. Jag älskar min pastamaskin. Min pastamaskin heter Asta. Mm. Som pasta. Briljant, alltså det är så briljant. Och här kan jag skapa magi. Och jag kan göra pasta. Och jag kan liksom göra så god mat. Och den heter Atlas 150. Men den heter framförallt Asta i förnamn. Och jag tycker väldigt mycket om den. Och jag har använt den väldigt mycket. Och jag skulle inte klara mig utan den. Och det är definitivt ett missbruk, Amanda. Det finns ingen som älskar att göra pasta så mycket som du. Det finns ingen som kan stå och veva pasta timme ut och timme in. Det är så himla kul. Och konstant njuta av processen. Jag förstår inte hur du gör. Men du är tacksam. Jag är tacksam för jag älskar pastan som kommer ur den. Det lät lite äckligt. Ja, men det är tack vare mig, Amanda och Asta, som du kan njuta av maten. Nej, det är faktiskt tack vare mig. För vem fick du den av? Ja, men utan mig så hade inte Asta haft någon funktion. Fast utan mig så hade du inte haft Asta. Men alltså, sluta försöka ta på dig. Detta är min pastamaskin. Det är Asta och vi har en fin relation. Och den ska inte du lägga dig i på något sätt. Eller kritisera. Det är lite grann av ett ohälsosamt förhållande Amanda och Asta har. Lite grann. Sak nummer 2. Har gått lite åt pipsvängen, kan man lugnt säga. Det var nämligen så att Amanda och jag hade förberett att prata om våra cyklar. Och framförallt Amanda. Hur mycket Amanda älskar sin cykel. Hur mycket hon behöver sin cykel. Framförallt nu när vi bor i Malmö. Det enda vi gör är det att cykla. Men när vi då skulle gå ner och Amanda skulle filma den här fantastiska kärleksscenen med sin cykel. Så upptäcker vi att hennes cykel har blivit stulen. Det är någon som har klippt upp hennes stora, tjocka, dyra lås och tagit hennes älskade cykel. Så det är väldigt komiskt att denna videon heter 10 saker vi inte klarar oss utan. Och så har vi blivit av med en sak som Amanda inte klarar sig utan. Jag vet typ inte om jag ska skratta eller gråta, för det är så absurt. Det var som att vi jinxade det. Vi sörjer Amandas cykel och går vidare till nästa. Sak nummer 3. Den här. Alltså det här kan se ut som ett väldigt gulligt gosedjur. Och det är det. Men det är också en värmekudde. Alltså det här är... Alltså man lägger den så på magen. Och sen liksom sitter den så. Och så tittar den. Syns det i bild. Så tittar den liksom så på en. Nej, först och främst så lägger man den här lilla stackaren i mikron. Så att den blir varm. Ja. Och sen kan man ha den så på magen och så tittar den. Men det så var ju exakt det jag sa. Eller om man behöver värmekudde på axeln. Då bara gör man så. Så ligger den där helt perfekt. Och så kan man klappa den så att det är en liten bebis. Och det här är ju tack vare mig du har den. Är det det? Mm. Det är ju förutsättet från mig. Är det det? Nej. Har du glömt det? Men det måste vara jättelänge sedan. Skriver du med mig nu? Nej. Ja, det var länge sedan. Men du har fått den av mig. Ja. Du förtjänar inte den här. Jo! Nummer 4. Alltså det är min sänglampa. Alltså inte specifikt den här sänglampan, utan bara generellt en sänglampa. Jag klarar mig inte utan en sänglampa. Jag erkänner, jag är lite mörkrädd. Och därför skulle inte jag kunna föreställa mig att släcka lampan och sen springa och lägga mig i sängen. Utan jag måste ha den här så man sen kan lägga sig ner under täcket och sen bara så sträcka fram handen och släcka. Och så bara blundar man direkt. Någon annan måste ha exakt det här behovet. Nummer 5. Pyjamas eller mjukisbyxor. Alltså det första jag gör när jag kommer innanför dörren när jag har varit iväg hela dagen. Du hinner knappt ta av dina skor. Jag hinner knappt ta av skorna. Det är att byta jeans till mjukisbyxor. För att jag går inte runt en sekund i min lägenhet
med jeans. Nej, inte jag heller. Och på helgerna, då går jag bara runt i pyjamas hela helgen. Om, alltså när jag är hemma då. Ja. Typ idag har jag gått runt i den här hela helgen. Och det här är också sån helt underbar som liksom sitter ihop. Det är sparkdräkt. Ja, det är sparkdräkt som bebisar har. Och jag trivs i den. För hon är en bebis. Nej, jag skojar. Du får inte se det. Mm. Alltså det finns inget bättre än mjuka byxor. Eller mjuka kläder. Och det finns inget värre än hårda kläder när man sitter i soffan. Tajta jeans. Nej. Usch. Nej, tack, säger jag. Sak nummer 6. I betalt samarbete med våra egna tankar. Ja, mina tankar har du inte betalat mig. Vad är det här, Amanda? Det är våra dagböcker. Men det är inte vilka dagböcker som helst. För det här är världens bästa koncept för den som inte orkar skriva dagbok med flera sidor varje dag. Eller som jag som alltid har börjat skriva och så vill jag skriva så himla mycket och så blir det ett så stort projekt för att jag vill skriva så mycket och så orkar jag inte göra det mer än 5 dagar och sen så blir det inte att jag skriver dagbok på ett år. Det här är att man bara skriver en mening om dagen. Exactly. Så man förklarar varje dag med en mening. Så då skriver man här är 2019 till exempel. Och sen här är 2020 samma datum. Och här är 2021 samma datum. Så då kan man se exakt vad man gjorde året innan på exakt samma dag. Och så är det i hela boken. Ska jag läsa en dag? Säg ett datum. 15 april. 15 april 2019 köpte jag massa växter och örter på plantagen tillsammans med Alicia. Köpte bland annat ett citrusträd. Det dog. Åh nej, jag hade glömt bort det. Det dog. Det var så ledsen. Det överlevde inte vintern. Sen avslutade vi dagen med pingis på Pustervik. Och 2020 då? Ska jag säga det? Ja, det var dagen jag blev reserv till scenskolan i Göteborg. 2021. Det var en viktig dag. Vad var det för dag? Det var en otroligt viktig dag. Jag har upptäckt det fantastiska programmet Tjuv och polis. Vill så himla gärna vara med och testa bara kriminell för 2 veckor. Alltså det kan ju inte vara någon av er som följer och som har missat Amandas tjuvpolis hysteri. Det var ingenting annat hon pratade om i månader. Pratade framförallt jättemycket om att hon ville vara med i tjuvpolis. Jag vill testa vara kriminell utan att åka fast. Alltså testa att få på riktigt vara kriminell. Och sen så bara komma undan med det. Och när man åker fast så är det så. Så kommer man att äta en semla den dagen typ. Det vi skulle komma till. Ja, det här är världens bästa grej. Man kan ha den på sängbordet och så skriver man en mening om dagen. Och så lyckas man liksom med enkla medel föra statistik på flera års tid. Och det är så skönt för att varje dag så bara så lämnar man tankar efter sig. Mm. Och så bara går man vidare med sitt liv. Sak nummer 7. Sweet chili sauce. Jag gjorde det här. Tar jag ifrån mig allt ansvar. Jag håller inte med Amanda i den här frågan för 5 öre. Jag håller väldigt mycket med Amanda i den här frågan. Mm. Alltså sweet chili sås kan man ha till allt. Du, om du spontant lagar mat hemma och bara så, vad kan jag göra idag? Ja, jag kan göra det här och det här. Så kan man alltid ha sweet chili sås på det. Man kan ha det i alla grytor, man kan ha det typ så här köttfärssås, man kan ha det i kokosmjölksgrytor, man kan ha det till en wok, man kan ha det till lax. Alltså, jag väljer ju hellre ketchup i så fall. Ska du ha ketchup i en kokosmjölksgryta? Nej, men jag vill inte heller ha sweet chili sauce. Jo, det är jättegott! Så därför har jag alltid sweet chili sauce hemma. Vem tycker ni är mest rimlig? Jag eller de andra? Det är en jättebra sås. Vad är det som är bra med den? För den är både god och söt och stark. Den är både sweet och chili. Vi tar nästa nu, Amanda. Jag tycker att du kan stötta mig i det här. Nummer 8. På den här listan är det skönaste av allt. De här vantarna. Alltså de här vantarna fick jag min pojkvän. Äsch. Jag blev genast skittöntig. Amanda, jag är töntig utan dig. Det här funkar inte. Men du är egentligen töntig. Jag har inte fattat det själv. Nej! De här vantarna, det är det viktigaste jag har i mitt liv. Jag klarar mig inte utan dem. Om jag glömmer dem på morgonen så är det hela dagen förstörd. På riktigt alltså. De är så varma och de är så mjuka. Alltså jag vet inte, det går inte att förklara. Det här är, föreställ dig det mjukaste och lenaste ni någonsin har känt. Och så tänker ni att det är hela innehållet i de här vantarna. De är så sköna och varma och nödvändiga framförallt. Det ser ut som grytlappar. Amanda!
ser inte nu. De är sköna. Otroligt sköna. Nästa sak. Sak nummer 9. Och det här, jag skulle ändå vilja specificera den här saken till den här tiden på året. Ja. Januari, februari, mars. Så klarar vi oss inte utan. Säg det. Selma. Semla. Semlor. Det satt. Vilket tryck du sa det med. Mm, visst gjorde jag. Mm. Semlor är det bästa som har skapats. Det är den bästa uppfinningen som någonsin har skapats. Det är så gott. Det är så gott. Det kan vara äckligt om det är en dålig semla. Men det är sällan. Men är det bra semla? Jag behöver alla tips på den bästa semlan i Malmö. Kan inte ni som har varit i Malmö och ätit semla skriva de bästa tipsen? Jo, gör det på semlor i Malmö. För jag vill hitta den. Hur gärna vill du göra en video där du rangordnar de bästa semlorna i Malmö? Jag fick pitcha in den här idén till Emma i 3 års tid. Skulle ni vilja se en sån video? Eller är det bara tråkigt och gjort? För att ingen har gjort semlor. Folk har ju också hamburgare. Men det är för att folk inte... Alltså, det är mera människor som gillar hamburgare än som gillar semlor. Ursäkta? Nej, okej. Okay. Semlor är det fantastiska, mest fina som vi har i vårt samhälle idag. Ja. Och det uppskattar jag väldigt, väldigt mycket när det finns i januari, februari, mars. Ja. Love it! Semla, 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 semla. Det har blivit lite av missbruk. Ja, nej. Nej, men alltså jag kan sluta äta semlor när jag vill. Det är bara att jag inte vill. Gör det då. Varför det? Jag har ingen anledning till att sluta äta semlor. Det viktigaste i vårt liv... Varför syns inte jag? Fick inte jag vara med? Du syns jättebra, Emma. Det är bara, fortsätt köra. Fortsätt. Nej, nej, du står okay. Jättebra där. Gör du. Sak nummer 10. Kaffe. Det är klara. Vi är oss inte utan så. Nej. För att det är gott och det är nödvändigt. Är nödvändigt. För vår överlevnad. Och för alla personer i vår närhets överlevnad. Ja, för människans liksom... Överlevnad. Mm. Och fortsättning. Jag är inte på råd och kaffe. Jag bara... Behöver det i mitt liv varje dag. Tror jag att det är beroende av kaffe? Nej, jag kan sluta när jag vill. Men jag vill bara inte. Exakt som semlor då. Är det någon mer som tycker om kaffe? Jag. Så kan ni skriva det i kommentar. Man ser inte att du räcker upp handen. Det här var allt för idag. Det var allt för idag. Det var det vi skulle säga. Det är de här 10 sakerna som vi inte klarar oss utan. Det mest nödvändiga i våra liv. Vad klarar du inte dig utan i ditt liv? Skriv i kommentarerna nu. Nej, men kan inte göra det. Kan inte dela med er om vad ni inte klarar er utan. För det här säger ju ganska mycket om en människa. Det gör det verkligen. Tycker jag. Verkligen. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera och följ oss på våra sociala medier. Gör det. Det är kul. Det är kul. Ja. Puss och kram. Puss och kram.